Testing, testing. Purina Dentalife. Första gången vi smakar. Ja, Matte ska inte ta den ifrån dig. Det är din gubben. Ja. Här har vi också en av husets katter som undrar varför inte hon får delta i testen. Det var till hunden, inte till katten. Den ser ut att ha bra hållbarhet. Nu blev detta lite grann av fel storlek till min hund då jag hade beräknat lite fel på kroppsvikt. Men det ser ut att fungera ändå. Kan redan nu säga att de här håller, det är mer att tugga på än till exempel Pedigree Pals sina Denta Sticks. Då han för länge sedan hade svalt den. Där är sista smulan nere. Fel. Där var sista smulan nere. Så. Godkänt. Ja.